skott så det är Stefan som är Rolands. Det är dans. Fast mest är ju Roland som är. Roland! Ja, vi tänkte ju träffa Roland vi. Ja, det är därför vi sitter och väntar här. Så sitter vi liksom smörjer kråset här. Rolands är bäst. Syster Jane, vad du är söt och fin. Tänkte jag skulle få en dans med honom. Och sen kanske en autograf också. Han finns ju i verkligheten har jag hört. Det ser helt underbart ut detta. Men det har inte alltid varit en dans på rosor. I början av bandets karriär så hade vi inte råd att köpa riktiga instrument. Utan killarna de spelade på gitarrer av kartong. Och själv så sjöng jag i en banan. I alla fall de första två, tre låtarna, men sen... Sen var vi ju så hungriga så att jag åt upp bananen med det jag sjöng. Vi spelade ju mest på parkeringsplatser på den tiden. Men också på lagerlokaler och industriområden och på Svensk Bilprovning till exempel. När vi var på turné, kärlek och ananas, då hade vi inte råd att äta på gatukök och sånt, utan vi åt det där som fanns i vägrenen. Det var hundkex och rallaros och grävling. Ett tag var vi så undernärda så att vi var det enda dansband som räknades som solartist. På parkeringsgig kunde man ibland hitta något ätbart som låg kvar i kundvagnarna där. Gamla lökskal, blast, jord från potatis och inköpslistor. Då var vi glada. Det kunde ju stå oxfilé på en lista och då blev det fest. Gage fick vi aldrig på den tiden. Däremot fick vi ju stryk varje kväll. Det är det mindre av nu för tiden. Jag trodde nog att det skulle kännas mer när man är kändis, men det känns faktiskt mindre. Nu har vi ju fin turnébuss och sånt. Man slipper sova i mittsträngen på motorvägen. Vår basist brukade gå i sömnen. Och en natt så gick han tvärs över en fyrfilig motorväg och blev påkörd. Av en Nissan, Micra. Och sen dess så ligger han i koma. Utom på spelningarna, för då måste han stå upp. Jag brukar se vår karriär som en människa som har hamnat i en sjö. I början så fäktade vi med armarna och kämpade för att hålla karriären flytande. Men
det gick inte. Vi sjönk långsamt ner till botten. Karriären blev först medvetslös och efter ett tag helt död. Sen låg vi där på botten. Och när vår karriär hade varit död ett tag så blev den liksom fylld med gas. Inte kissa där på väggen. Och vi flöt upp till ytan igen. Hörrni, där du kiss på väggen. Och då hade vi sån tur att Bert Karlsson var ute och rodde med sin eka. Och drog upp oss med sin båshake. Ja, det är alltså billigt talat eftersom det finns foton på det. Här ikväll. Det är helt otroligt alltså. Jag trodde vi var tvungna att ställa in ikväll. I morse när jag vaknade på hotellet så hade jag fått gulsot på penis. Tills jag kom på att jag hade tittat på TV1000 och checkat osbågar samtidigt. Jag är lite trögt tänkt nämligen. Hallå, ja? Hallå? Hallå? Nej, nej. Den här fukten, i och med att det regnar ibland när man kör, det är ju det som gör att det blir lite svårt att hålla torrt med alla kläderna. Hallå? Jag ringer på fredag, så ses vi på lördag. Har jag i bilen, vi tar oss en tur. Underbart att få vara här. Du finns i almanackan hemma hos mig.
flytta dit ett retupan. Det går i sommarklänning mitt i stan. Gul i bikini på en solig strand. Med en kräfta i din lilla hand. Så söt och som min, att jag har blivit kär i din allmännas bild. Och så kär, och så kär i din bild. Är det Borås tidning? Ja, hej, mitt namn är Roland Järvrup. Jag är sångare i dansbandet Rolands. Rolands. Ja, vi hade en spelning här i parken igår. Ja, vi fick en sån här bysthållare uppslängd på scenen här. En A-kupa. Nej, BH. Jag tänkte sätta in en annons under upphittat. För hon kanske saknar den här nu, stackars människan. Nej, utan den blev medan vi spelade. Vad sa du nu? Annonsavdel? Ja. Vad heter hon, sa du? Gunn-Britt? Nej. Grill-Britt? Jag säger GB. Vad är det? 17 istället för 14. Jättefint. Tack för... Hallå? Man skulle ringa annonsavdelningen direkt där. Det är olika. Det är via växeln där. Så... Ja, hej. Mitt namn är Roland Järvrup. Jag är sångare i dansbandet Rolands. Vi hade spelning i parken och vi fick en BH uppslängd på scenen här. En bysthållare, en A-kupa som... Ja, just det. Och den, jag tänkte sätta en annons under upphittat. Ja, och då tänkte jag att det skulle... En lapp? Ja, i receptionen här. Ja, just det. Ja, men jättebra. Tack för tipset. Det är ju ännu bättre. Ja, det blir billigare, ja. Ja, tack så mycket då. Tack så mycket. Hej. Just det. Naturligtvis tänkte jag inte på det. För sätta en liten lapp i receptionen. Bara så kan de som har saknat den, bara komma och hämta. Jag säger som barnmorskan sa till min mamma när jag föddes. Lycka till med nästa kille. Göra något åt dig. Lycka till med nästa kille. Det finns säkert någon som vill. Lycka till med nästa kille. Som du tänker farma till. Vad ska du ha för ditt brev?
Nej, jag är dålig i halsen och måste hitta... Här finns en minibar, ja. Här kanske... Det här är doktors special. Det här är hostmedicin. Nu. Precis vad jag behöver. Oj, det här var starkt. Hej. Nu känns det mycket bättre. Helt plötsligt. Det blir kanon gig detta. Nu är det snart dags att börja. Roland, vad är det här nu? Det är kol. Det är sån där, för det kan nog ni där. Ska vi spela nu? Men jag har i mig hela flaskan här. Jag måste matpumpas. Ja, men det här är jättebra. Det är rösterna är jättebra nu. Syster Jane, vad du var söt och fin. När du kom in till mig och rullade på gardin. Och när du tog min hand, då började pulsen slå. Och känner mig bra. Allting det är precis som det ska. Jag har en tur när jag hamnar på salen. Jag först mötte syster Jane. Jag slutar med jobb en kvart över fem. Jag skyndar mig så för att komma hem. Jag skickar nu och jag tar med det nya. Finns ingen som syster Jane. Sister Jane. Sister Jane, vad du var söt och fin. När du kom in till mig och rullade upp gardin. Och när du tog min hand, då började pulsen slå. Och hjärtat började gå. Sister Jane, vad du var rar och kyl. Jag tror jag alltid skulle vilja vara sjuk. När du tog hand om mig så blev jag kär i. Se om jag har den där. Jag sa inte om nu då. Där, vad är det då?
Mamma Majken. Jag kommer lite. Jag har det fastnat. Det här var inte bra. Nu får jag spola kallt vatten på den där. Och sen innan skriva vykort också. Hej mamma. Hostan har blivit lite bättre. Och vet du vad? Jag hittade skjortknappen. Snälla, skicka fler kalsonger. De jag har med mig har nu börjat stelna. Försökte tvätta dem med tandkräm. Men nu har jag fått utslag istället. Det börjar också bli lite stressigt att hitta en souvenir till dig från varje ställe. Men hoppas du var nöjd med Boråstrollet. Den är gjord av gråsten. Så portot blev 240 kronor. Kan mamma tänka sig något i papp nästa gång? Idag bor vi på fint hotell med heltäckningsmatta. Det hördes stön i natt från grabbarna. Lite magon skulle jag tro av all den här snabbmaten. Ibland blir det väldigt trångt i våran buss då många kvinnliga kusiner och syskon till grabbarna i banden ska åka med. Men då får jag sova på hatthyllan istället. Kram på dig mamma, din Roland. Ja, ja. Det blir för tungt nu för jag skrev rätt mycket text. Där. Har ni inte ens sönder eller spara den där? Hallå! Det är det starka livet där. Men gud, det är 55 som gick åt skogen där för att lägga torka på elementet. Jag kanske kan återanvända så när saliven dunstar. Snackar om alla flickor de har mött. De skryter och skrotterar och tror de imponerar. Men tja blir bara stött. Hej. Ska du checka ut? Jag ska checka ut, ja. Ja. Se Roland var det va? Roland Järvrup med J-E, runt 285. Ja. Ja, jag ser att du på slutet bara tittade på 40 sekunder på Big Mamas och Monster Boobies. Men jag stryker den då. Ska du betala de andras porr också? Eller jag sätter det på samma. Ja, jag sätter det på samma. Ja. Då var det klart där. Var det klart? Ja, tackar. Jätteskönt. Ja, då så. Det kommer sen på orange. Ja, tack. Hej då. Hej, hej. Yeah.
sant. Fast kvällen är för kort. Vi ger upp till dans. Och som vi har längtat. Vi ger upp till dans. Och som vi har väntat. Så gå med mig, kom ta min hand. Nu har vi vår chans. Det är fredag kväll och vi bjuder upp till dans. En kvinna går omkring och pyntar i sitt hus. Idag är det hennes stora dag. Hon har köpt kaffe, bröd och tårta, smyckat med små ljus och likör av bästa slag. Och när hon lägger på en duk, den finaste hon har, så ringer det på hennes telefon. Vi är glad och lyfter luren och hör rösten på en kar, hennes allra yngste son. Kom igen! Ja, så säger du det. Du kan inte komma från. Du tog fel på vilken dag det var. Ja! Nej, det gör ingenting. Och det är något bara ring. För jag finns ju här var dag. Och tar fram servisen, det med små violer på. En kopp har en gång visst gått i kras. Men han tänker att det gör nog ingenting, vi blir så få på mitt årliga kalas. Och när kaffet kokar upp så ringer telefon. Hon glömmer allt och springer därifrån. På ett ögonblick hon mister något av sin illusion när hon hör sin äldste son. Kom igen! Ja, så säger du det. Du kan inte komma från. Du på fel på vilken dag det var. Nej, det gör ingenting om det är något bara ring. För jag finns ju här var dag. Flera timmar drar förbi och dagen blir till kväll. En trött gammal kvinna somnar in. Hon har stått där hela dagen och väntat sina barn vid sin blommiga gardin. Hennes kaffebröd finns kvar och tårtan där den står, den visar hur barn kan överge. Och när dottern ringer finns det inget mera att förstå. Du har ljuset brunnit ner. Kom igen! Ja, så säger du det. Du kan inte komma från. Du tog fel på vilken dag det var. Nej, det gör ingenting om det är något bara ring. För jag finns ju här var dag. Nej, det gör ingenting om det är något bara ring.
Gustafsson. Ja. Vi träffar han ikväll och får hans autografer. Det vore guttans. Ja. Så ska vi se, träffa Roland och dansa. Det kommer att bli ha jättekul idag. På dig, snälla. Ja, du kan stå här bara. Mot det. Ja, där är fint. Ja, det är otroligt. Så ler vi lite grann. Ja. Nej, nej, nej. Så. Ah. Känner ni? Det här doftar gillestuga. Maxi-tyget. Gabardin. Alla kärtas byxa. Blankstek. Primalterapi. Blåbärsoboy. If you got a problem, I don't care what it is. If you need a hand, I can show you this. I can help. Two strong arms I can help. It was sure to be good, to do you good, let me help. It's a fact that people get lonely, ain't nothing new. But a woman like you, baby, should never have the blues, let me help. I got two for me, let me help. It was sure to be good, to do you good, let me help. When I go sleeping at night, you always part of my dreams. Holding me tight, telling me everything I want to hear. Oh, I love. Oh, I love. Roland!
såg dig, så stod jag klart. Bara jag såg dig, blev allting uppenbart. Det var någonting med dig och mig, en hivens kille och värld en tjej. Bara jag såg dig, var det klart. Bara jag såg dig, fanns ingen mer. Bara jag såg dig, allting upp och ner. Kände hur det kunde bli om allt mitt vore ditt, skulle det vara fint. Bara jag såg dig, var det klart. För vi gör någonting med mig.
Roland. Kommer solsken.